Hej, jag heter Linus och jag är så himla jävla lyrisk över att du är här. Det är helt galet. Du och 100 andra. Jag säger det bara. 100 prenumeranter. Whoop whoop. Jubileum. Jubileum. Hallå. Jag har så mycket energi idag. Jag har så mycket energi för jag är inte bakis. Hör och häpna. Ja, jag är så jävla glad över att du är här. Vilket innebär att mina känslor gentemot att du tittar på det här är helt motsatt mot de känslorna jag kände när jag igår gick utanför min dörr här nere och gick rakt in i något slags isrike. Det var som att jag gått rakt in i en garderob, kommit ut på andra sidan i en isvärld där ett lejon är härskare och en råtta kan fäktas. Aha, du menar som i Narnia? Nej, jag menar precis som det jag beskrev faktiskt. Vad fan är Narnia för något? Det är en serie böcker skrivna av C.S. Lewis. Det finns också filmer, de handlar om exakt det du precis beskrev. Va? Ja, det låter ju jävligt otroligt. Okej, men då ändrar jag väl på det då. Ja, okej, då var det. Det var som att jag hade gått en halv mil bort från slottet jag bor på med mina två allra närmsta vänner, en pojke, en flicka. Och vi går in i någon slags vinterby där det bara stormar och man kan gå in och värma sig med en honungsöl eller köpa en chokladgroda som lever liksom. Ja, fan, det där är ju Harry Potter. Nej, det är inte Harry Potter, för i min version så finns det en jätteond trollkarl som är så ond att ingen vågar säga hans namn. Och huvudpersonen har ett R i pannan och runda glasögon och kan prata med ormar. Men är du seriös? Det där är Harry Potter rakt igenom. Jaha, okej, men i min version så heter inte huvudpersonen Harry Potter. Han heter Helikopter och han blev mobbad hela sin uppväxt för sitt jättefåniga namn. Låter det som Harry Potter, eller? Ja, nej, visst, det gör det inte. Nej, precis. Kanske ska ta och hålla käften! Okej. När jag kom ut så flög det alltså snöflingor i kluster, stora som typ pingisbollar. Och inte fan verkar de komma från himlen heller. Nej, för här i Malmö, här blåser det konstant. Så de kommer rätt från sidan, under kepsen, rätt i ögat. Det blåser på ett sätt här i Malmö som får mig att undra om jag har upprört vindgudarna på något sätt. Och jag vet inte vad det skulle vara jag gjort i sådana fall. Är det typ att jag fisit någon gång och råkar omdirigera en vind som skulle ha kommit till andra sidan av världen, blivit en orkan eller något liknande. Och jag med min fis gjorde om det så att det blev en liten nätt bris som luktade ägg. Så jag vet inte, krusa skägget lite på någon skön hipsterkille som dricker sojalatte på möllan. Och om det nu är så, är straffet verkligen i proportion till brottet? Nej, det tycker inte jag. Om något så tycker jag att jag borde få medvind hela livet istället. Men faktiskt, jag ska inte ljuga. Jag ska inte vara onödigt negativ. Jag älskar snö. Jag älskar hur det ser ut, jag älskar hur det känns, jag älskar hur det luktar. Va? I alla fall. Jag älskar snö, jag älskar vintern. Men jag älskar den bara från typ första advent till och med julafton. Sen får gärna vintern ta sitt lilla pick och pack och dra. Det är lite som en typ en förälskelse i allmänhet. Det kan vara lite uppfriskande precis i början. Man går runt och kanske typ en månad så kommer man verkligen så här sväva på moln tills det faktiskt börjar bli för mycket så att det börjar göra ont. Man kanske inser att man faktiskt aldrig kommer kunna få den här personen man är kär i. Det kan ju vara av olika anledningar. Personen kanske är upptagen eller en sexuell läggning som inte matchar med ens egen. Eller som i mitt fall då, att personen kanske faktiskt inte ens finns på riktigt. Alltså i början av vintern är jag helt extatisk. Jag går runt med ett jättestort leende och lyssnar på julmusik. Jag gör snögubbar, snöänglar och en och annan snöpenis, absolut. Och så går jag också runt och har som en konstant arom av kanel, kardemumma och sprit andedräkt kring mig. Så det känns precis som jularna när man var liten. Det här är dock den andra vintern jag spenderar i Skåne. Och jag vet inte hur många av er prenumeranter eller folk som tittar överhuvudtaget som har varit i Skåne på vintern eller som kanske bor i Skåne. Men om ni inte har varit här under vintern så kan jag berätta det. Att vara i Malmö under vintern, det går egentligen helt och hållet ut på att man cyklar i iskall jävla motvind i världens brunaste och gråaste miljö. För alltså här nere är ett snötäcke som ligger kvar. Det är lika ovanligt här nere som folk som kan prata som man förstår. Och ni kommer nog märka här på kanalen att jag har väldigt starka känslor inför vintern. Speciellt inför julen. För jag har alltså tänkt så här att nästa vecka, då är det första advent. Då börjar vi våran lilla adventssittning, ni och jag. Jag kommer alltså varje advent ha lite julspecial, helt enkelt. Jag kommer vara årets adventvärd för er. Jag lämnade julvärdsgigget åt Anna Gina Diravi för alltså jag tänkte att vad fan, jag har väl tillräckligt mycket att göra. Jag vill ändå inte vara julvärd. Silent night, holy night. Och faktum är att i det här klippet hade jag tänkt att lägga ett litet löfte. Jag hade tänkt att lova att om ni kan bli 100 prenumeranter på den här kanalen innan jul så kommer det komma ett bonusjulklipp vid fjärde advent ungefär. Och nu har ni redan gjort det här, så grattis! Grattis!
ni kommer få ett bonusklipp. Det kommer vara ett lite mer ambitiöst klipp kanske. Ett annorlunda, det kommer inte vara en sån här prata. Jag tänker att det kanske blir något annat som jag gör. Så vi kommer ha en nedräkning. Första advent, andra advent, tredje advent, fjärde advent. Sen är det jul och då har ni också fått 4 stycken adventsklipp och ett specialklipp. Fan vad roligt, jag ser fram emot det här. Det är fan jul på gång hörni, det är helt galet. Ah, det känns så jävla bra. Om ni gillar det här klippet får ni jättegärna dela det till era kompisar. Och prenumerera jättegärna på kanalen, vi blir fler hela tiden. Det är så jävla kul. Och kommentera här nedanför, vad tycker du om vintern? Vad tycker du om att snön har kommit nu? Vi tar juldiskussionerna, de tar vi på adventsklippen sen, okej? Okay? Svinbra. Du får det så himla bra, tack för titten. Hej då.